3117, e, tavlan är formad som en rektangel och består av bild och en ram. Vi tittar på A. Skriv ett uttryck för tavlans, hela tavlans area, så area, hela då. Hela tavlan är lika med. Basen är 8A. E, och sen höjden är 6A. 8 gånger 6 är 48. A upphöjt till 2. Och Det här är den som de vill att vi ska leta efter. Ett uttryck. B. Skriv uttryck för bildens area utan ram. Så den här tar vi bort. Jag Hoppas att ni ser det. Kanske jag tar en... Den här. Kanske det är bättre. Den här tar vi bort. Och den med. Så har vi arja Utan ram. Ja, ni ser ändå. Så har vi... Basen blir det 6A. Egentligen 8A minus 2A, om ni vill verkligen berätta det. Multiplicera med höjden blir det 6A minus 2A också. Så det här är A. Den som jag målar nu. Det här är också A, så ni kan ta bort den. Och Det här är också A. Och den här är också A. Så ni kan ta bort den. Så här har vi 6A multiplicerat med 4A som är 24A2. Sen vi skulle vi titta på C. Visa att bilden utgör halva tavlans area så har vi A utan ram. Dividerat med arean hela då. Så den ger oss 24A2. till Dividerat med 48A2. till 2. De blir ett. Så har vi bara 24 48 delar. Om vi kan Förenkla den med 24. 24, båda täljaren och nämnaren så har vi ett, en halv. Då har vi också bevisat att det är, vi har också visat att det är bilden utgör halva tavlans area.